en grupp forskningsresande som ska söka de hemliga källorna bortom de blå bergen. Ur folkmun har du vid flerfaldiga tillfällen fått höra att om du finner dem så har du funnit sanningen bakom de uttalade orden. När du pressat sagesmännen på en beskrivning av färdvägen har du bara fått huvudskakningar och korstecken till svar. När du sökt vägvisare har du bara fått rädda ögon och tomma munnar till svar. Du har försökt köpa dem, erbjudit dem 1000, 10 000, 100 000, ja 1 miljon. Men bara fått svaret: det finns ingen väg. Du måste själv röja den. Allt nog. Du har inom gruppen beslutat dig för att med berått mod kasta dig ut i den okända snårskogen, som genomkorsas av okända stigar som vill locka dig in på villospår. Ditt enda vapen att hugga dig fram med är dina som skarpslipade machetes formade viljor. Din vägvisare är dina tankar som måste hänga som morötter framför kompassnålen. Annars kommer den att snurra runt, runt som en galen hund. Din enda kraft är din vilja att söka sanningen. Din sanning. En svag ljusglimt i mörkret är att det viskas som en medicinman vid namn Papa Bondola. Denne ska enligt ryktet inneha en hemlig skrift som enligt sägnen spolats upp på stranden av den flod som rinner från källorna. Denna skrift kan ge dig anvisningar om kompassriktningen mot de blå bergen. Hur du ska möta svårigheter på vägen, som till exempel breda floder, vilda stammar, träsk och slamkrypare. Men denna text måste tolkas. Och det kan bara göras av den som lidelsefullt vill kämpa för att nå fram till källorna. Karta med färdbeskrivning finns alltså i denna skrift. Välkommen. Nu har ett samtal mellan oss börjat. För min del får det fortsätta livet ut. Du ställer många frågor som naturligtvis är till dig själv. Som du naturligtvis också redan vet. Allt det som jag nu säger till dig vet du redan. Men det är lättare att ta emot insikten när någon annan förmedlar den. Du är ett känslomässigt rikt begåvad person. Men stor begåvning innebär också stor risk. Du försöker att vara en vanlig människa. Men det är en förtvivlad kamp. Som bara kan leda till destruktiva handlingar och beteenden riktade mot dig själv. Du är en särskild person. En särskild person kan inte bli vanlig. Kan aldrig leva ett vanligt liv. Alltså, inre och yttre resa samtidigt. Annars fortsätter du bara din flykt. Du har stora förmågor inom dig. Våga följa dem. Våga vara särskild. Thank you.
det börjar inte som det brukar. Men det gör det ju aldrig. Så ska man vara ärlig, så är det ju som det aldrig brukar, som det är. Varför har man så stort behov av att det alltid ska vara som det alltid brukar? Innebär det att man alltid vill ha det liv som varit och inte det som blir? Men det som varit var ju också en gång det som blev. Alltså inte det som man ville ha, som var som det brukar. Så det som man nu önskar att det ska bli, ville man ju inte då att det skulle vara. Vad fan är det man vill egentligen?